Att vara beväring och att göra lumpen är uttryck som klamrat sig fast genom åren. Beväring infördes 1812 och var en tidig variant av värnplikt i syfte att stärka försvaret. Ordet kan tänkas ha kommit från tyskans bewährung eller fornordiskans väring. I Stockholm ville man inte gärna blanda beväringarna med livgardesregimenternas anställda personal och det av humanitära skäl. De stackars tvångsrekryterade beväringarna skulle ju kunna ta skada av sammanblandning med de råa anställda soldaterna och deras hårda disciplin. Gardernas syn på sig själva som elitförband fick ju heller inte försvagas av beväringar. 1901 infördes allmän värnplikt och förbanden med anställda soldater försvann. Men under värnplikten, eller lumpen som den snabbt kom att kallas, var det inte ovanligt att de värnpliktiga fick tjänstgöra i välanvända och slitna uniformer. Ibland var måhända slitaget så stort att kläderna inte ansågs vara mer än lumpor, trasor. Och därifrån kommer uttrycket att ligga i lumpen. I drygt 100 år fanns värnplikten i Sverige. 2010 ersattes den med frivillig utbildning. Och 8 år senare återinfördes militär grundutbildning med värnplikt för både kvinnor och män.